I remember everything. What have I become? My previous everything I know goes away in the end. You could have it all. I admire others. If I let you now, I could make you serious. Not. Vi försöker vara seriösa den här gången. Jag clownar i honom. Förlåt alla, du skrattade dig just där. I'll wear my crown of thorns on my liar's chest. I'm sorry. Full of broken bones. Jag kan inte bara gå, det är så bra som jag okej. Your familiar thing. Oj, jag gotta kill it all, I know. Nej, Johnny Cash. Ja. Va? Är det sant? Men grattis! Menar du det? Kom du på det nu? What have I become? Everything I know goes away in the end. You could have it all. My empire opened. If I could make you hurt if I start again, million miles away, I will let you down, I will make you hurt. Oh. Jag blev vurkad när du gjorde så. Det är inte Ring, det var inte Ring of Fire. Det är original! Folk on prison. Vad heter han?